Det var sent en kväll, vi hade spelat på en marknad. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du speleman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du speleman, då blir jag glad. Jag svarar lite enkelt som man gör. Du, din hund kommer säkert till himmelen när du dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du speleman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du speleman, då blir jag glad. För honom var frågan så viktig att han förtjänar ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt? Och om hundar som dör får på jorden stanna kvar. Hej du speleman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du speleman, då blir jag glad.